Vilket tal ligger mitt emellan minus 3 och 5? För att hitta ett tal som ligger mitt emellan två stycken andra tal så räkna ut medelvärdet på de här. Och då tar jag alltså att addera de här talen. Minus 3 adderat med 5 och dela med 2. Minus 3 adderat med 5, det är 2. 2 delat med 2 är lika med 1. Så svar, talet är 1.